Och på fredag ska vi dela ut bike och biblar. Det är så fint det här, kyrkan uppe på högsta toppen kan man nästan säga. Och där lyser det ett kors. Och vi önskar att detta kors skulle lysa över hela Europa, att många skulle lära känna Jesus. Och vi ber för Europa, vi ber för Spanien. Att väckelsen ska dra fram på fängelser, i MC-miljö, ute på gator och torg. Också där mörkret nu råder ska ljuset lysa, där ska korset lysa. Där ska korset lysa där mörker nu råder. Jesus Kristus ska träda in på gatorna, Jesus Kristus ska träda in på fängelserna. Och vi ber för Spanien, vi ber för hela Europa. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.